Hejsan, jag heter Paul Ljungberg, personalchef på Skånska Byggvaror Helsingborg. Skånska Byggvaror är ett byggvaruföretag som finns i Sverige och Norge. Och vi har nu valt att sponsra Team Rinkeby därför att vi tycker att de berör, att de gör skillnad i de aktiviteterna som de gör. Bland annat resan ner till Paris tycker vi är helt magiskt, helt fantastiskt att de samlar in alla de här pengarna till barncancerfonden också. Det gör skillnad för väldigt många. Vi som företag tycker att det är viktigt att sponsra den här typen av aktiviteter. Och vi vet att våra medarbetare och kunder också tycker att det är av stor vikt att vi gör det. Så lycka till Team Rinkeby.